Hej och välkommen till min genomgång av Blender på svenska. Del 1, grundläggande modellering och gränssnittet. Första gången ni startar Blender så kommer ni se någonting som ser ungefär ut som det här. Det vill säga en kub, en kamera och en lampa. Vad jag tänkte göra idag, det är bara att gå igenom det mest grundläggande för att ni ska kunna skapa egna objekt. Och för att kunna följa med på ett bra sätt så kanske ni ska ställa om så att ni har musmarkören på samma sätt som jag har. Och för att göra det så går ni in under File, väljer User Preferences, se till att ni har valt Input och ändra från Right som det brukar vara till Left. Det gör att man väljer objektet med den vänstra musknappen, vilket känns mer naturligt för de flesta. Sen väljer man Save User Settings och nästa gång när ni sedan startar upp Blender så kommer ni alltid välja sakerna med vänstra musknappen. Okej, det jag tänkte göra idag är att vi gör ett enkelt vinglas. Och vi börjar med att ta bort kuben. Så klicka med vänstra musknapp och tryck på X eller Delete. Och tryck på Delete igen. Och den har försvunnit. När vi nu börjar med Blender så är vi i någonting som kallas för 3D-vyn. Och vi är i objektmod. I objektmod där arbetar vi med hela objekt på en gång. Där vi kan förändra det med olika typer av modifiers. Men vi kommer gå igenom det senare. Vad vi ska göra nu är däremot att vi skapar en enkel cirkel. Så vi går till Create och väljer Circle. Av den här cirkeln kommer vi nu skapa ett vinglas. Och för att kunna förändra cirkeln så måste vi gå in i något som kallas för Edit Mode. Och det enkla sättet är att man bara trycker på Tab. Och då är ni inne i Edit Mode. Ni ser det på att de här punkterna har tänts upp runt cirkeln. Ni ser det också för att det står Edit Mode här nere. Och givetvis kan man ändra från Objekt Mode och Edit Mode även via menyn här. Det vi ska göra nu är att vi zoomar in först lite grann. Och det gör ni med mittelmusknappen bara genom att scrolla in lite. Och sedan ska vi bygga upp vinglaset från den här cirkeln genom att dra ut den mer och mer till ett vinglas. Och för att dra ut saker så använder man E som kortkommando. E står för Extrude och man kan trycka E. Och då ser ni att så fort jag drar musen lite uppåt så följer det med. Det finns det olika riktningar att arbeta i. Ni kan arbeta i X, ni kan arbeta i Y och ni kan arbeta i Z. Z är då riktning uppåt och neråt. Och genom att trycka Z efter ni tryckt E så är det hela låst i Z-led. Ni kan inte röra det X och Y överhuvudtaget. Nu ser vi att det här ska vara foten på vinglaset. Och då drar vi upp den bara lite grann. Och sen klickar vi på vänster musknapp. Sedan så tar vi, trycker på E igen och Z och drar upp det lite grann till och klickar på vänster musknapp. Nu ska vi försöka få in detta mot mitten så att det här blir liksom ovansidan på foten. Och då trycker vi S för skala och sedan flyttar man den sakta inåt. På ett sätt så ser det ungefär sådär. Nu har enkelt skapat en fot av en enda cirkel. Efteråt så ska vi då dra upp den lite grann för att slutligen få en kupa högst upp. Och det är precis lika enkelt. Man trycker E för Extrude, Z för dra uppåt och tar det till en lagom höjd. Kanske zoomar ut genom att scrolla musknappen lite grann. Trycker E igen och Z, dra upp lite grann och skala ut den. S för skala ut och sen så börjar det närma sig. Vill vi nu flytta ner hela den här bilden, då håller vi ner Shift och trycker ner mittenmusknappen. Och sen släpper man. Och härifrån kan vi se den arbeta igen. Så då tar vi E och Z. S för skala. E, Z. S för skala. E och Z. S för skala. E och Z. S. Glöm att trycka på
vänster musknapp så gör om det E och Z. Jag trycker Escape så det kan vara E och Z. Och sen S för skala. Nu börjar det bli någonting som liknade. Så nu ska vi bara få den lite mindre högst upp. Så jag kan göra lite grann till. Och sen tar jag E och Z. Ingen skalning. E och Z. Skala in det lite grann. Och ja, så är det ungefär som ett vinglas. Sen går man över till objektmode genom att trycka tab. Och då har vi vinglaset i princip färdigt. Vill man nu få en lite mjuka yta här så det inte är så kantigt, så går man till Tools och väljer Smooth. Och då har vi ett vinglas färdigt. Nu kan man ju göra så att vi lägger på så att det ser lite glasartat ut. Och vi kan göra det mjukare. Vi kan lägga på en liten bredd här så att det inte är liksom helt utan volym. Och det kommer vi också göra, fast det gör vi i de andra sektionerna. Nu har vi bara lärt oss det grundläggande. Och det som sagt är för att dra ut saker. I det här fallet så drog vi det bara uppåt. Och S för att skala. Vi ska göra lite andra bilder också. Och objekt för att vi ska se lite hur de olika sakerna fungerar. Så nästa steg vi gör är att vi väljer en ny plats för att starta ett objekt. Och det gör ni genom att klicka höger musknapp. Då flyttar man den här markören till den platsen där man vill att det nya objektet ska skapas. Sen väljer man Create. Och i vårt fall så kan vi då välja en cylinder. Och då kommer cylindern precis på den plats man valde. Vi trycker Tab för att komma in i läge för att ändra det här objektet. Nu kan vi inte nå det andra objektet eftersom vi är Edit Mode för detta objektet. Det är bara det här objektet vi får ändra. Nu ska jag visa lite annat sätt att använda Extrude på. Så att vi går till Tools. Och då ser ni att det finns två stycken. Det finns Extrude Rigid och det finns Extrude Individual. Och innan, när vi drog uppåt, så använde vi egentligen bara den som heter Extrude Region. Men om man väljer Extrude Individual så kommer den här, att man drar ut, att följa den riktningen som ytan befinner sig på. Så låt oss säga nu att vi ska göra ett enkelt kugghjul av detta. Då kan vi först göra så att vi skalar ner den lite grann i höjdled. Och det är S på skala. Sätta för att dra ner lite. Nu vill vi ha kugga på allt det här. Så då ska vi först markera de ytor vi vill dra ut. Och det är ju alla ytor utom ovansida och undersida. Så då trycker vi A för att avmarkera. En gång avmarkera, en gång till på malt. Men nu vill vi avmarkera allt. Sedan vill vi markera alla de här ytorna. Och det finns olika sätt att göra det här på. Vi kan göra som så att vi först väljer att vi vill markera ytor. Man kan markera punkterna, vertex, linjerna, som då kallas för edges, och ytorna här. Och då väljer vi ytor, eller faces, som det då heter på engelska. Vi klickar på en av de här. Vi håller kontroll nere. Och då kan man ganska enkelt markera de här. Vi kan snurra runt lite grann genom att hålla ner musknappen. Det finns som sagt ett antal andra sätt att markera också. Men det är lite att vi kommer att gå igenom efterhand. Och nu tar vi bara... Skulle ni ha ett fel så är det Ctrl-Z. Sen är det bara att trycka Ctrl igen. Så. Okej. Okay. Nu ser det ut som allting är markerat här. Om ni nu bara trycker Extrude Individual... Individual. Så ser ni att ganska snabbt så kan ni bara dra ut sakerna och det ni har markerat och det börjar likna ett kugghjul. Och nästa steg är egentligen bara att ni skalar ytorna ytterst genom att trycka S. Och sedan S och Z för höjden så det blir lite på det här viset. Och helt plötsligt så har ni ett kugghjul. Ett annat sätt att göra extrude på. Gå över till objektmode igen. Antingen via menyn eller tab. Och Q
hur hjulet är färdigt. Vi kan man lära oss ytterligare något innan vi slutar. Vi har lärt oss extrude och vi har lärt oss S för scale. Nästa sak vi ska lära oss är grab, som är att ta tag i saker. När man är i objektmode så kan man trycka på G för grab och flytta omkring objekten. Men på samma sätt så kan man då flytta omkring enskilda linjer eller enskilda punkter eller enskilda ytor. Och för det så gör vi samma sak som innan, det vill säga att vi skapar ett nytt objekt på en annan plats. Så vi högerklickar någonstans där vi känner att vi vill ha det nya objektet. Vi väljer Create och vi väljer Cube. Då får vi en kub att börja arbeta med. Den här kuben ska vi nu bygga om lite grann genom att lära oss ytterligare 2, 3, 4 grundläggande kommandon. Så vi trycker Tab för att gå in i läge för att ändra kuben. Och som jag sa innan, ni kan inte välja någonting av de andra objekten nu, utan nu arbetar ni bara med kuben. Och vad vi ska göra nu är att utnyttja de här sakerna med grab och även någonting som heter loopcutter slide och subdivide. De här två sakerna ska ni få lära er nu. Tryck A för att inte ha det markerat överhuvudtaget. Tryck loopcutter slide och gå mot kuben. Och då ser ni att det finns där en lila ram som följer med här. Och man kan alltså då dela ytorna ett antal gånger med hjälp av den här. Nu har jag en, men om jag trycker en trea så får jag tre stycken som jag kan använda. Så ni kan också trycka en trea och sen klicka med vänster musknapp. Men lägg nu märke till att rör inte musknappen egentligen, eller musen, för att då flyttar ni alltihopa. Utan klicka bara en gång till och då är allting låst och nu kan ni inte röra den. Om vi nu vill få upp den översta delen så kan vi gå välja att vi markerar edges, det vill säga den här. Trycka A för att avmarkera allting och sedan bara markerar vi den översta. Tycker ni att den här är irriterande som visar blått och grönt och rött så kan ni bara klicka av den här nere. Så. Nu ska vi dra den uppåt. Och innan har vi använt extrude för att dra uppåt, men denna gången så använder vi G för grab. Och sen väljer vi Z för att dra den uppåt. Och på det sättet så skapar vi en ny yta som vi gjorde innan. Däremot så drar vi ut den yta som redan existerar. Och vill man nu bygga någonting av detta så kan man ganska lätt fortsätta genom att använda just loop, cut and slide och drag. Så, grab. Så vi tar loop, cut and slide. Och vi kan lägga den på det hållet och sätta tre stycken. Klicka två gånger så att det är fast. Och skapa genom att kanske dra ut ytorna som finns på den här sidan. Och det gör vi på samma sätt igen. Vi kan i detta fallet arbeta med ytorna, eller faces. Ska man markera flera stycken så håller man skift nere. Och så bara markerar man. Och sedan så G. Men denna gången så drar vi det åt X-hållet. Så det står G och X. Och på det sättet kan vi dra ut den lite grann. Och på andra sidan kan vi göra samma sak. Vi trycker A för att bli av på det gamla. Och sedan så håller vi ner skift. Och sen tar vi G för att dra ut det och X igen och dra lite åt andra hållet. Så på det här sättet så kan man förändra utseendet genom att dra och släppa på olika vis. Nu säger vi att det här är någon typ av byggnad. Vi vill kanske ha en dörr här nere. Då markerar vi de här två ytorna och denna gång ska vi använda sig för subdivide. Och då delar vi ytorna i mindre bitar. Vi kan trycka på subdivide två gånger. Och det blir riktigt små ytor här nere. Och trycker på A för att bli av med allting. Zoomar in lite grann. Och säger att vi ska ha en dörr som är de här fyra bitarna. Då markerar vi de fyra ytorna.
Och sen kan man bara trycka delete. Och välja att man vill ta bort det som kallas för faces. Och helt plötsligt så har vi en liten dörr där. Eller åtminstone en öppning där man kan gå in i vår typ av lägenhet här. Så, vad har vi då lärt oss idag? Jo, vi har lärt oss E för extrude. Och då ställer man sig på något ställe. Man trycker E och sedan så drar man helt enkelt ut i den riktning man vill. Vi har lärt oss S som är skala eller scale. Vilket gör då att man kan minska saker. Vi har lärt oss G för grab, för att flytta saker. Och man kan då välja riktning som sagt. Välja GX till exempel. Eller GY. Eller vad man nu vill. Och vi har lärt oss att använda delete för att ta bort en yta. Det enda som vi skulle behöva nu är egentligen att vi skulle lära oss att sätta tillbaka den här ytan igen. Och då använder man F för faces. Och innan så måste man då tala om vad man vill sätta tillbaka ytan. Och det gör man då genom att markera till exempel med punkterna eller vertex. Att den platsen håller ner shift. Den och den. Där vill jag ha en yta. Och sen trycker F och då får jag tillbaka min yta. Okej. Vi avslutar den här genomgången med att titta på vad vi har gjort idag. Vi har använt ett antal kortkommando. Och de vi har använt är E för extrude. Det vill säga att dra ut en ny yta, linje eller punkt. Vi har använt S, scale. Som gör att vi kan skala då de här ytorna eller linjerna eller punkterna. Och vi har använt G för grab. Som är att vi ta och flytta utan att för den del lägga till nya saker. Både E, S och G kan ju följas av en riktning för att få en ordning på det hela, åt vilket håll man ska dra eller skala eller flytta någonting. Så till exempel kan man skriva E, Z eller trycka E, X eller E, Y för att göra så att man drar ut åt ett visst håll. Sedan har vi använt X eller Delete. Bägge de här knapparna funkar bra för att ta bort. Dels gjorde vi ju så att vi tog bort hela kuben i början genom att trycka Delete i objektläge. Men om vi är i Edit Mode där vi håller på att förändra ett specifikt objekt i delar. Så markerar man det man vill ta bort. Och sedan så trycker man Delete och då försvinner den ytan eller linjen eller punkten som man har markerat. För att snabbt avmarkera eller markera ett helt objekt, då använder vi A. Och sedan så har vi då F för fill. Jag sa face i filmen, men det är F för fill. Face är ju ytan. Och om man då använder fill så börjar man med att markera ett antal referenspunkter. Och därefter så trycker man F. Har man bara markerat två punkter, eller två vertex, så blir det en linje. Har man markerat tre eller fler så blir det en yta eller en faces. Så detta är väl de kortkommandon som vi har gått igenom idag. Och med dessa så kan man i princip göra det mesta. Sedan så krävs det lite övning givetvis. Förutom kortkommando så använder vi vissa enkla verktyg också. Vi använder i objektläge någonting som heter smooth. Och det mjukar upp objektet utan att lägga till mer ytor. I många fall så vill man inte ha speciellt många faces eller vertex för att det tar mer kraft och det tar längre tid. Utan man vill ha så få som möjligt. Och därför så kan man då så att säga fuska lite genom att använda exempelvis smooth. I edit mode så har vi använt loop cut and slide. Och då lägger man till ett antal ramar eller linjer runt objektet. Och sedan kan man då bestämma hur många man vill göra på en gång. Första gången man trycker för att få loop cut slide så blir det en. Sedan kan man tala om att kanske ska vara 3, 5 eller 7. Eller vad man nu önskar för att få fler. Man använder dels så som vi gjorde för att dela upp ytan i mindre bitar. Men det är mycket mer användbart än så. Man använder det för att
förändra på olika sätt och vis också. Men det kommer vi titta på i en senare session. Och sen använder vi Subdivide i Edit Mode. Och det halverar en yta eller linje. Och man kan då trycka flera gånger eller man kan skriva en siffra efteråt. Så om jag trycker på Subdivide och trycker om 4 så delas det ytterligare ett antal gånger. Och med det så tackar jag för idag och hoppas att ni har fått någonting som ni kan nyta av. Vi ses nästa gång. Tack, hej då!